Okay, here we have Lamborghini Gallardo E-Gear 500 horsepower versus Alpina B5 sedan from 50 km per hour to 270 km per hour. Sätting in tjuv här, se. Jävligt bra start, jämna båda två. Till race så filmar jag från B5an, men det var snabbare. Men han låg bredvid, bara två i bilen bakom liksom. Ja. Han närmade sig aldrig, men det blev heller aldrig något större avstånd. Nej. Han har massa vridare ändå. Ja, han är över 700 Nm. Okej, Alpina B5 versus Lamborghini Gallardo E-Gear 500 horsepower. Tar vi vänster, bara kör på, så ställer vi vänsterfilen. I will drive from 50 km per hour to 270 km per hour. So B5 sedan in Alpina Blue versus Gallardo E-Gear 500 horsepower. Ja, det går upp sen. Ja, just det. Ja, tyvärr. Det är bara början. Och sen, Okej, let's go. Identical. Jaga på honom här nu. Det var en jämn start, va? Ja, det var jämn start. Det var jävligt bra. Så de här två racen, som var med att Gallardo är lite snabb. Han kom ju kapp, såg man här också, tills det precis blev jämnt. Men det blev jävligt bra där. Det blev bra att lägga ut på tuben. Ja, jävligt bra. Just att man kör två race och sen byter man kameraman.